Hej på er och välkomna till min YouTube-kanal. Det är jag som är Carmen och idag så har vi en riktigt kul video här framför oss. För att det är så att det är en ny vecka i GTA. Det är ett nytt, alltså nya event så här precis som vanligt. Och kolla in där. Det här är alltså den nya bilen som finns i kasinot att vinna på hjulet. Det är en FMG heter den, om jag minns rätt. Och jag vet inte om det är en superbil, om det är en sportbil. Det ser ju ut som en superbil. Men jag kan ärligt talat säga att jag inte riktigt vet. Jag vet inte, kan man kolla här tro. Se om den finns med här. För jag antar att det är en superbil som finns här på Legendary. Men jag vet faktiskt inte. Jag vet faktiskt inte, där borde jag ha kollat in när jag började spela in kanske. Oj, oj. Hörrni, vill ni se mer GTA på min YouTube-kanal? Tryck tummen upp redan nu för tusan. För att idag ska vi göra någonting väldigt, väldigt dumt och onödigt. Men jag tänker att vi ska göra det ändå, bara för skojs skull. Jag kan ju tyvärr inte snurra på hjulet idag. För att jag inte gått 24 timmar sedan jag gjorde det senast. Men vi ska absolut försöka. Här, vinnaren. FMG, det är alltså en superbil ser ut som. Det står inte uttryckligen här, supercar, eller gör det? Nej, jag vet inte vad jag ser. Det står inte klassiskt uttryckligen här vad jag ser. Men det är väl bara supercars i Legendary. Jag tror det. Det kostar i alla fall 1,7 miljoner att köpa. Så att vinna den här är ju guld värt, verkligen. Jag tänkte läsa upp lite av det som är nytt den här i det här eventet. Det är alltså dubbel cash RP på special cargo sales. Som man gör som så här, när man är VIP-anställd. Det är DJ missions. Jag vet inte riktigt vad det är. Det är väl det nya DJ istället. Det är stunt races. Får man alltså dubbel cash och dubbel RP. Sumo Advanced Mode, inom parentes Remix står det. Simeon Contact Missions, alltså när man snor bilar och sånt där. Free Member Party at Casino, man blir medlem här gratis. Det är också gratis dricka. Och så är det 50% på alla garage, 40% på några bilar och så här. Ja, ni fattar. Jag kan ju alltså gå hit direkt och köpa en dricka då. För det ska alltså vara helt gratis att få dricka här idag. Om jag har fattat rätt. Och det ser faktiskt ut att vara. Så då tar vi en dricka såklart. Varför skulle man inte göra det? Vi börjar dagen så. För att idag ska vi göra något riktigt, riktigt dumt tror jag. Alltså jag kommer ångra det här. Men vi gör det ju för the YouTube content, eller hur? Vänta, hur gör man där ens? Okej, vad ska jag spamma på enterknappen? Och så står Billy här också. Billy, vadå flex? Ja, just det, han vet ju inte att det är gratis. Jag tror att jag bara lägger jätteonödiga pengar på det här. För den är, champagne kostar typ 100 000 tror jag. Den är svindyr. Så det är inte flex, men jag kan förstå att man tror det. Om kvaliteten ser sämre ut än vanligt, så är det för att jag har fått sänka min bitrate ganska mycket. För att annars så blir det ju så här att det fryser till ibland för er. Så står det kodning överbelastat. Så det är bara därför. Så jag hoppas att kvaliteten ser okej ut ändå. Men jag vet faktiskt inte. Det vi ska göra är alltså... Ska Billy också handla? Billy, handla. Det är inte så imponerande nu när det är gratis, men ändå. Ja, han tog en likadan, Ooh, flex. Han kör likadant, Billy. Han vet inte hur man gör. Ja, nu vaknar han, det är bra. Så jävla värt det, eller hur? Alltså, det ser så jävla dumt ut när han står så där med flaskan. Åh, gud. Alltså jäkla lång tid det tog. Eller är han bara långsam? Alltså kolla hans huvud ser ut när jag... Hallå Billy. Alltså gud. Nu då. Ja nu. Oh yeah. Gick ju. Hörni, det vi ska göra idag alltså. Är att det har kommit ett nytt fordon till GTA Online. Det kom ett nytt fordon idag när jag spelade in det här. Bara för någon timme sedan typ. Och det är ju inte så här det roligaste fordonet man kan köpa i spelet kanske. Men vi ska köpa den ändå. Bara för skojs skull. Och den är jättedyr. Kolla här. Weaponized dinghy. Det är alltså en vanlig sketen dinghy. Tråkig dinghy fast den har en 50 cal.
Det är alltså bara en turret överallt. Jag vet inte om man kan customize den eller någonting. Men vi ska alltså köpa den idag och kolla in den så att ni slipper köpa den. För jag tror inte att det är värt 1,8 miljoner att köpa den. Jag tror verkligen inte det. Men det står så här: looking to mount an amphibious assault on the country's military borders or defend your humble seizable home. With an A50 cal gun at the front, the little dinghy will send a clear message to trespassers. Bullets and infotables, do they really go together? You tell us. Så alltså ni fattar, det är bara en vanlig dinghy fast det sitter en 50 cal på den. Det är liksom enda skillnaden, om jag fattar rätt. Det verkar ju helt jäkla korkat, men nu har vi alltså köpt den. Your weaponized dinghy will be available from Pegasus shortly. Man har alltså inte den i något garage. Nej, det finns ju inga garage till båtarna. Visst gör inte det? Jag tror inte det. Men nu går vi i alla fall ut därifrån så ska vi sätta oss i min nya Tyrant, heter det va? Som jag vann på kasinot här nyligen. Det här är Overflow Tyrant Super. Exakt. Och så är det någon dummis här också. Hej då! Jag vet inte ens om det var en dummis. Eller om han bara var ens mig jag sköt på. Jag vet inte. Men jag kände att det var bäst att köra på han. Just in case. Vi ska alltså åka mot... vi kan åka typ hit då kanske. Så vi kan... beställa båten sen. Det stod... Oj. Det stod ju att den kommer vara med oss shortly. Så den borde ju snart dyka upp vid... alltså i min telefon. Då kan man bara beställa den antar jag. Och då dyker den upp vid närmsta hamn, eller? Är det så? Men det kanske måste vara verkligen en brygga. Det kanske inte bara får vara en strand, jag vet inte. När man requestar dingen av Kosatkan, då dyker den ju upp i närmsta vatten. Här, request dingy. Undrar om jag kan requesta min nya dingy då? Alltså jag får en dingy med turret på då. Istället för min vanliga dingy. Jag tror jag kommer få min vanliga dingy då om jag requestar genom Kosatkan. Tyvärr. För det hade gjort nice att ha den weaponized dingyn alltså. Men alltså jag fattar inte, hur kan det kosta 1,8 miljoner? Det kan ju inte vara värt det. Det kan ju inte vara värt det. Eller? Och alltså han är jäkla Agent 14 snackar hela tiden att jag måste köpa en Mobile Operation Center. Och jäklar, nu har jag har köpt lite grejer, okej? Okay? Jag har köpt lite grejer, okej. Okay. Alla dyker upp samtidigt. Nu. Your new weapons nice dinghy is now confirmed available from Pegasus. Nice. Då kan jag alltså ringa Pegasus antar jag. Så får vi se om jag kan requesta den. Det borde jag kunna göra. Vi får se. Ja, vi kommer fram. Helicopter boat. Okej. Okay. Det kostar ändå 200 spänn att beställa den också. Your beautiful watercraft is now ready for you at our nearest harbor. Call again. Goodbye. Ja, det måste verkligen vara vid en hamn. Det kan inte bara vara vid vattnet. Men då är det är ännu sämre då ju. För med när man kör requesting med Kosatkan där, då dyker den ju upp i närmsta vatten. Alltså den dyker upp direkt liksom i närmsta vatten, men med den här då måste jag ju åka till närmsta hamnen istället. Och det känns ju inte lika bra. Gör det definitivt inte. Oh, just det. Nu kommer man få massa CEO-invites. För som jag läste upp där så är det ju dubbelt så mycket cash på att sälja sin cargo just nu. Och alltså, jag vet inte. Är det så många som kör cargo längre? Det är ju inte så här... Man tjänar inte så mycket på det. Eller gör man det? Jag vet inte. Oj. Vart har båten hamnat nu då? Där. Okej. Okay. Den är alltså guldig på minimappen. Eller gul typ. Jag får se. Där står den! Woo! Nu ska vi springa och testa den. Den är troligtvis helt värdelös. Oj! Snyggt. Alltså jag tror inte... Alltså jag tror inte på något sätt att den här är värd 1,8 miljoner. Det tror jag verkligen inte. Men vi får kolla in den lite här. Alltså det är snygg grön färg. Det är det. Det är fyra säten. Och det är en turret där. Det är alltså fem säten totalt. Vilket är... Ja, det var billigt. Vilket är ganska mycket. För det är så många säten brukar inte vara på en sån här. Kan jag liksom sätta mig i den här direkt? Oh, okej, okay, fail. Kan jag liksom sätta mig i turreten direkt? Ja, oh, det kan jag. Oh. Okej, okay, själva turreten verkar väldigt skön faktiskt. Den verkar väldigt skön. Oj.
Men undrar om den är snabbare eller något sånt än vanliga. Alltså du kommer ju snart slicea min kropp här. Jag tror inte att den här kommer vara snabbare än en vanlig dingy. Eller? Kan man åka in hit tror du? Nej, den här känns ju inte alls snabb, eller? Eller gör den det? Nej! Alltså seriöst, kostar den här 1,8 miljoner bara för att det sitter en A50 Cal fram? Och det gick kursen under. Är det senaste enda anledningen till att den är så dyr? Oj. Alltså kan man använda den här till några missions? Alltså när ska jag använda den här överhuvudtaget? Det finns liksom... Jag kan inte gå på något scenario där den här faktiskt är värd att köpa. Och man krockar i lite allt möjligt här nu också. Och, alltså jag vet inte riktigt vad en jag vet inte riktigt vad en vanlig dingy kostar. Så beroende på det kanske det är värt att köpa den här om man vill ha en dingy och inte har en vanlig. Då kanske det är värt att köpa den här om det är ett så stor prisskillnad. Men jag skulle ju tro att det är en stor prisskillnad. Vänta, dök han med... Kan han krascha? Men man kan inte ens... Man kan inte ens pimpa den här, det kan man det. Skjut! Skjut på allt du ser! Kan vi åka till stranden här? Här brukar det ju vara folk. Oj. Kom igen, skjut alla. Skjut dem! Ja, bra. Skjut dem! Skjut dem! Skjut! Åh! Oh. Vad hemskt! Men vad var hemskt! Och åka efter folk på stranden så här. Men vad var hemskt! Okej, first person så här var den ju lite cool. Det måste jag ändå göra. Det var lite cool så här. Men 1,8 miljoner. Jag ser verkligen inte hur det kan vara värt det. Vad man än... Alltså så här... Hur kan det vara värt det? Det är ju inte värt det. Hur man än liksom försöker sätta det i försvar typ. Åh, oh, den börjar brinna! Eller? De dog i alla fall. Det känns ju alltså såhär... Jag vet inte, när ska man köpa den här egentligen? Aldrig tror jag. Alltså, av det lilla jag har gjort nu... Så tror jag definitivt inte att den här är värt 1,8 miljoner. Definitivt inte. Jag vet inte, kan jag ens sälja den här? Jag har faktiskt ingen aning. För om jag kan sälja den här och få tillbaka en halv miljon, eller en miljon, vad man nu får, det vet jag inte. Om jag kan sälja den här och få tillbaka lite pengar, då känns det som att jag bör göra det. Om jag gör så här då, Kosatka, request Kosatka. Kan jag köra in den här i min Kosatka, tror jag? För att jag vill ju ha den här i min Kosatka istället för min vanliga dingy. Men jag tror inte det går att bara byta så, jag tror inte det. Vart dyker den upp då? För det är inte min som står där borta va? Nej. Nej, där verkar inte riktigt vilja... Nu! Där kom den! Vi ska testa åka dit och kolla, men jag tror inte att vi kan... köra in den där, jag tror inte det. Alltså den är ju inte snabb heller! Kolla! Den är ju nästan långsammare än en vanlig dingy i så fall. Eftersom att man sitter där fram också. Det var alltså... Gud, det är tre kosatkar på samma ställe! Tre stycken. Det här är inte bra, det här är inte bra. USA kommer tro att ryssen har kommit liksom. Jag tror inte jag kan köra in den här. Nu har ju polisen efter mig så det kanske... Jag tror inte jag kan köra in den här. Om vi testar att ringa Lester då. Jag tror inte det kommer hjälpa mig, vi testar. Lester... Jag tror ändå inte att jag kommer kunna köra in där. Which one of my skills is required? Remove wanted level. Okay, tackar. Var inte Billy börjar skjuta nu igen då? Vi får se. Jag tror inte att jag kan göra det. Jag tror verkligen inte det. Jag vet inte ens hur man gör i så fall. Nej, det verkar verkligen inte så. Fy fan vad tråkigt. Fy fan vad tråkigt.
Nej hörni, om ni vill köpa en dinghy för 1,8 miljoner så rekommenderar jag att inte göra det. Det här kan vara det dummaste och sämsta köpet jag gjort ända sedan jag började spela GTA. Alltså kolla, nu drar den till och med för den är ouppskattad. Den är ouppskattad och drar härifrån. Alltså det är så här, varför ska man ha den här? Jag vet på riktigt inte. Vad ska man ha den här till? Jag har ingen aning. Kan vi kolla vad vanlig dinghy kostar? Om den ska köpa en så här. Dinghy. Den kanske inte ens finns att köpa på det här viset. Det borde den göra tycker jag. Det kanske den inte gör. Det verkar nästan inte så. För den borde inte vara dyrare än weaponized dinghy. Den ligger inte här i alla fall om jag inte missar den då. För det kan jag ha gjort. Men den verkar inte ligga där. Om man går in på dock då, här. Kan den ligga här? Här! En vanlig dinghy kostar alltså 125 000! Så Rockstar tycker på riktigt att ett vapen där fram är värt 1,7 miljoner. Bara för att man ska få en liten puffra där fram. Så en till person kan åka med. Det är typ enda skillnaden. En till person kan åka med och du kan skjuta därifrån. Det är typ enda skillnaden. Men hur ofta är man ens fem pers på samma båt? Alltså det händer ju typ inte. Nej, för fan vilket onödigt köp. Jag ska kolla upp om jag kan sälja den. Och kanske få tillbaka lite pengar. Annars blir jag ledsen för det. Nej, det där köpet var otroligt. Otroligt onödigt. Så jag uppmanar verkligen inte någon att köpa den. Om ni inte har något väldigt, väldigt specifikt. Specifik anledning till att ha den. Jag tror verkligen inte att det är värt det. Men hörni, tack så sjukt, sjukt mycket för att ni kollar på den här videon. Om ni har så här Cargo CEO så passa på att köra det. För det är dubbelt så mycket cash. Passa på att köra lite Simeon Missions. Köpa garage om ni behöver. Alltså, passa på att göra de där grejerna. För det är alltså, man tjänar mer, det blir billigare. Allt sånt där, ni fattar. Passa inte på att köpa Weaponized Dinghy. För det var inte värt det. Men tack så sjukt mycket för att ni kollade på den här videon. Klicka gärna på prenumerera-knappen om du inte redan är prenumerant. Tryck gärna tummen upp, skriv gärna en kommentar. Vad tycker du om dinghyn? Tycker du den var bra? Vad är det för fel på dig? Nej men jag skojar. Ha det skitbra nu, så hörs vi förhoppningsvis i nästa video. Ha det gött, hej då!